Invändigt ett Icicram, två Kind of Steel på utsidan. Längre ut i banan kommer 6S Always, Mark galopp för 5 Sir Shay Jean. 6S Always, Mark måhända på väg mot ledningen, tar över befälet där som andra. 1 Icicram, tredje, 2 Kind of Steel. Ur svängen med 6S Always, Mark för 1 Icicram upp till de första 500 med 6S Always, Mark i ledningen 10,5. 1 Icicram ute i andra spår, testar för ledningen här med 1500 meter till mål. 1 Icicram, hon är ny ledare, andra då 6S Always, Mark. Fortsatt några längder ner till 2 Kind of Steel, 3 Go for Many, där i andra spår 8 Damon Hill, Trev 7 Penthouse. Längd ner i andra spår 4 Navy Zone med i klungan invändige 10 UI. Alldeles strax kommer vi upp till kilometern 1 Icicram anför kilometertiden 13,7. Följer i ryggen, det gör 6S Always, Mark först i andra spår, 2 Kind of Steel. Med i Dennis rygg 8 Damon Hill, Treb som i sin tur följs av 7 Penthouse med pinnen 3 Go for Many. 1 Icicram i ryggen, 6S Always, Mark utvändigt 2 Kind of Steel, 8 Damon Hill, Treb. Ut på långsidan om en stund upp till 1500 meter med ett Icicram i ledningen. Kilometer tiden 14,5. Icicram Kind of Steel där bakom Solways Marke. Ut ett tack då 8 Damon Hill, Treb finns där i tredje. Ett Icicram med 2 Kind of Steel på utsidan. Längre ner i tredje 8 Damon Hill, Treb. Så är det ställningarna i utgången av svängen. 1 Icicram för 2 Kind of Steel. Nu är den duon vid upploppets början. 1 Icicram för 2 Kind of Steel. 1 Icicram, 2 Kind of Steel. Jobbar vidare där på utsidan. 1 Icicram håller drygt en kort bit kvar. 1 Icicram.